Hej, jag heter Cecilia och jobbar som förläggare på Bonnier Fakta. Och idag har jag förmånen att stå här tillsammans med författaren och psykologen Siri Helle som har skrivit den här boken, Känslofällan. Ta makten över dina tankar, känslor och beteenden. Och det här ser jag som en bok om mental konditionsträning. Den är inte till för dem med en psykiatrisk diagnos utan för alla oss andra. Och egentligen är inte det konstigare än att man tränar löpning för att må bättre. Mental konditionsträning kan också göra oss friskare, gladare, nöjdare och ge oss en större känsla av att vi styr vårt eget liv. Tycker du att jag har rätt i det, Siri? 100%. Det här är utmaningar som vi alla kan känna igen oss i, att vi brottas med, att våra känslor ibland ställer till det för oss. Det kan vara till exempel att man ställer in eller skjuter upp saker som känns jobbiga. Eller att man stressar vidare fast man kanske egentligen borde pausa. Eller fastnar framför sociala medier trots att man har viktigare saker att göra. Grejen med känslor är ju att de för det mesta är hjälpsamma för oss. De gör ju att vi liksom agerar ändamålsenligt i situationer och slipper stanna upp och fundera över vad ska jag göra just nu. När vi blir rädda så drar vi oss undan och blir vi stressade så lägger vi på ett kol. Problemet är ju att ibland så är de här känslorna kanske lite felkalibrerade. Och det är då den här känslofällan kan uppstå. Mm. Alltså att man gör det som känns rätt i stunden trots att det saboterar för en på sikt. Mm. Och lösningen på känslofällan, den kallar du beteendeprincipen. Vad är det? Ja, så grunden i KBT, som ju är liksom den bakgrunden jag har som psykolog, det är att man tänker att tankar, känslor och beteenden hänger ihop och påverkar varandra. Och förändrar du ett hörn i den psykologiska triangeln så förändras de andra två. Och oftast när man mår dåligt så kanske man försöker förändra tankarna eller känslorna. Mm. Att man försöker att skärpa till sig eller tänka positivt. Men det som faktiskt brukar funka allra bäst, det är att börja med att förändra beteendet. För det är ju det som är viljestyrt. Så då, om man till exempel då agerar modigt så krymper rädslan. Eller om man försöker lugna ner sig lite så blir man mindre stressad. Men det är vanligare att vi försöker ta kontroll över våra känslor eller över tankarna. Exakt, det är ofta där vi börjar. Och det är därför som då den här beteendeprincipen kan vara lite kontraintuitiv i början, kännas lite knepig, men att den faktiskt brukar leda till att tankarna och känslorna förändras i grunden. Mm. Men hur är det då med den berömda magkänslan? Kan jag lita på den eller inte? Ja, alltså vi får hela tiden höra det här, att lita på magkänslan. Och så här, jag vet inte hur det är med din magkänsla, men min magkänsla kanske inte säger åt mig att så här, äta 500 gram frukt och grönt om dagen eller gå mina 10 000 steg. Den kan säga alla möjliga saker. Som? Ja, men att jag borde stanna upp och kolla på ett avsnitt till på Netflix till exempel. Och grejen är att känslor och tankar ger ju viktiga signaler, de ger viktig information, men man ska veta att de är inga orakel. De är liksom inte några absoluta sanningar. Nej. Så man ska ta hänsyn till dem, men man behöver inte lyda dem. Nej, det är bra. I den här boken så tar du upp 5 olika områden där vi kan ha nytta av beteendeprincipen. Det är självkänsla, glädje, motivation, oro, nervositet och stress. Varför har du valt ut de här? Ja, de här 5 områdena är ju de allra, allra vanligaste som man möter när man jobbar med klienter i terapi. Det är allmänmänskliga problem som vi alla brottas med ibland. Och grejen är att när jag har haft de här behandlingarna så får jag ofta höra då att så här, varför har ingen lärt mig det här tidigare? Mm. Så min förhoppning med den här boken är att lära ut de här grundläggande tipsen och färdigheterna som gör att du inte behöver gå i terapi utan liksom kan vända ditt liv själv till att bli gladare och starkare. Vi kommer ju från en era där vi har uppmanat att stå framför spegeln och boosta självkänslan med affirmationer. Men det är inte riktigt den väg du vill knuffa oss. Nej, precis. För att grejen med det är väldigt vanligt att brottas med låg självkänsla. Och man kanske tänker då att så här, om jag bara hade bättre självkänsla, då skulle jag stå upp för mig själv. Då skulle jag våga göra de här sakerna.
Faktum är att det funkar precis tvärtom. Vill man stärka sin självkänsla så handlar det ofta om att göra de här sakerna, att ge utrymme för att liksom självkänslan att växa. Så då till exempel att stå upp för sig själv, fast det kanske känns lite obehagligt eller lite obekvämt i början. Det kan handla om att liksom vistas i relationer eller sammanhang där man känner sig uppskattad och får bekräftelse. Eller att göra saker där man känner sig kompetent. Och på så sätt då liksom hela tiden få den här bekräftelsen utifrån. Och det är då effektivare än affirmationerna? Precis. Jag tycker att det säger en del om vår kultur faktiskt, att vi förväntas jobba på självkänslan genom att stå och titta in i spegeln och säga till sig själv att man är värdefull, snarare än att söka upp de relationer och sammanhang där andra säger det till en. En del i boken handlar ju också om att öka glädjen i livet, men det kan vara svårt. Ibland vaknar man trött och sur, kaffet är bäst, man spiller ut kaffet och det liksom kliar inuti kroppen och man vill bara bort. Att då välja glädje eller tänka positivt kan ju faktiskt kännas ganska långt bort. Hur kan jag använda beteendeprincipen här? Precis som du trycker på här, att ofta försöker vi då i de stunderna att så här byta känslokanal och bli glada, men det är väldigt svårt. Så vad man kan med beteendeprincipen, det är att när vi känner oss nere så tenderar det att påverka också vårt beteende. Till exempel kan det vara att vi ställer in saker som vi brukar må bra för att vi inte riktigt har lust, eller att vi skjuter upp grejer. Och då handlar beteendeprincipen om att istället göra de här sakerna som man brukar göra när man är glad. Det som brukar ge en glädje och energi. Och att aktivt då planera in de sakerna. Och även om man inte har samma lust som vanligt så brukar man ändå kunna göra dem. Och att det då vänder den här negativa spiralen till en positiv. Du har ju också en lång rad med exempel på må bra aktiviteter att inspireras av i boken. Jag fick i alla fall väldigt många nya tankar där. Men det går ju också igenom hur beteendeprincipen kan hjälpa oss att få saker gjorda. Alltså få tag i den där motivationen som kan vara så svår ibland. Hur vi kan hantera och minska oro och nervositet. Och inte minst hantera vår stress. Och det är väldigt många konkreta och kloka förslag. Det känns direkt som att man har mycket att hämta hem, tycker jag, när man läser den här. Men apropå oro och nervositet. Du pratar om antaganden som vi gör om oss själva där och om hur sällan de faktiskt stämmer. Och jag blev fascinerad över det du berättade om att testa de här antagandena. Kan du inte berätta lite om det? Ja, men absolut. Alltså, grejen är att vi går ju alla runt med en massa antaganden om världen, om oss själva. Det kan ju vara till exempel att det är ingen idé att ens försöka, för jag kommer inte klara av det. Eller och nej, nu sa jag fel, alla tycker att jag är en idiot till exempel. Och de kan ju verkligen hämma vad man vågar göra i vardagen. Så vad man jobbar med då till exempel i KBT, det är ju att testa de här antagandena. Stämmer de? Så till exempel då, om jag är i samma rum som en spindel, kommer jag få panik? Om jag säger fel till kassörskan på ICA, kommer jag att bli utskrattad? Och är det sådana här saker som man tänker att antagligen så stämmer inte det här, så kan man pröva det och upptäcka att det var helt fel. Och det blir liksom som att så här, dörrar öppnas till helt nya möjligheter. Har du själv gjort det? Om jag har. Det är liksom en väldigt viktig del i KBT. Där att, och där har jag också då som psykolog modellerat för mina klienter. Så det kan vara till exempel att jag har snubblat in i en galleria och ser så här, vad händer då? Hur reagerar folk? Inget händer. Eller att jag har suttit instängd i en städskrubb för att se hur reagerar människor då? Det brukar vara alldeles utmärkt. Ja, och det är en av de bästa delarna med att vara psykolog och se just hur du kan förändra och verkligen öppna upp nya möjligheter för människor. Och jag tycker verkligen att det är precis det du gör i den här boken. Den är så otroligt matnyttig. Den borde ingå i någon form av grundkurs till allmänheten. Det finns massor av igenkänning och det finns konkreta lösningar. Det är i alla fall jag kände att det här kan verkligen få mig att må bättre, ta lite mer makt över mitt liv och inte minst mina känslor och tankar. Tack så mycket, Siri. Tack så mycket.